Och privatpartiet ställer upp på alla nivåerna här nere, men inte i hela landet. Jag har inte koll på exakt alla ställen, men vi ställer upp i Lund, Skåne och Sverige. Så på regionnivå så har du till exempel primärt sjukvård och kollektivtrafik. På kommunnivå så pratar vi om skola, omsorg och en otrolig massa praktiska problem som dyker upp där när man har att göra med verkligheten på marken. Som inte dyker upp så mycket i riksdagen. Jag tror att, äh, inte alla, men väldigt många, även då som du kallar det äldre, har ganska god erfarenhet av hur dåligt det fungerar. Om de jobbar inom offentlig sektor, typ som äh, tror jag Södersjukhuset i Stockholm, där anställda spenderade 15 av sin tid med att logga in i system. Äh, där de vet <laughs> hur illa det är äh, och hur stora konsekvenserna blir. Men också många av dem som försöker nyttja offentlig sektors tjänster. Om du till exempel ska lämna in blanketter till Försäkringskassan och vad du gör, måste göra är att ladda ner en pdf-fil, skriva ut den, fylla i den, skanna in den, skicka in den. Inte skicka via ett webbformulär eller något sånt där liksom modernt och fint. Särskilt jobbigt för då, såklart de som ska skicka in samma blankett varje månad, likadant alltid. Liksom. Då vill man gärna ha ett bra, fungerande, stabilt API. Så Jag tror att det finns väldigt mycket kunskap om hur illa det funkar, då, särskilt bland offentlig sektors arbetare. Men att många av dem tror att det är... Rotproblemet är att man digitaliserar, inte att man digitaliserar jättekorkat. Så... Och så reaktionen blir ofta, kan vi inte bara gå tillbaka till penna och papper? Åh, oh, det var så skönt. eller Kan vi kasta den här skiten? Eller Varför tvingar de oss till att eh, slösa tid? Liksom? Man följer liksom Facebooks motto Move fast and break things. Bara det att de flesta av oss uppskattar inte om vården rör sig fort och tar sönder saker. <laughs> det finns liksom en, en viss bias mot att saker ska fortsätta fungera, även om det kanske hade kunnat bli bättre om vi ändrade dem. Många tycker att det är en liten petitess i sammanhanget, en liten grej. Men staten lägger alltså mer än 30 miljarder varje år på it. Och majoriteten av det går till utdaterade system som behöver underhållas och hållas vid liv. Det vill säga, man har inte pengarna till att utveckla nytt, för man måste lägga det på de här gamla monoliterna som har köpts baserat på en felaktig strategi. Det är mycket pengar och det är bara staten. Sen har du kommunerna, sen har du regionerna. Det är adds up. Det är inte den största delen av budgeten, det är väldigt långt ifrån det. Men som jag var inne på innan så är det en del där vi faktiskt vet hur vi kan göra någonting åt slöseriet. Vi vet att vi kan få effekt. Vi har liksom en, en plan och det är inte bara en plan som vi kastar ur oss så att vi måste ha en plan, utan den kommer få effekt. Någonting närliggande där som ju hänger ihop med privatiseringen är införandet av det man brukar kalla för MPM, alltså när man avskaffar anslagsfinansieringen till förmån för diverse målstyrningar. Och det är ju någonting som vi har med i vår politik att vi vill avskaffa. Så fort du, du tar en så komplex verksamhet som typ utbildning och så säger du nej, men vi kan mäta hur bra den är med den här enda variabeln eh, och tror att det inte kommer att förändra hur verksamheten ser ut som om inte hela verksamheten kommer optimeras mot den här enda variabeln som eh, kanske innan den fick någon form av operationellt värde kanske den funkade som en hyfsad proxy på att mäta hela verksamheten. Men det funkar inte så fort den har blivit en målvariabel. Vi vill avskaffa allt det och ersätta med anslagsfinansiering. Gå tillbaka till det. Jag har liksom som ett eget ordspråk. Jag vet inte om jag har hört det någon annanstans ifrån, men att man blir vad man mäter. För att hård data triumferar på något sätt alltid. Att det blir liksom det man förhåller sig till. Även om man försöker att tänka utanför den ramen så måste man hela tiden förhålla sig till hård data. Så måste man, varje gång man mäter någonting i en organisation så måste man fundera på hur påverkar det oss om vi vet det här? Eh, för man, man förändrar sitt beteende utifrån vilken data man har. Om den data man har är antal fängelsetimmar, ja, då kommer man förändra sitt beteende för att påverka det. Och det är kanske inte är det vi vill att våra eh, myndigheter ska syssla med, att maximera antalet fängelsetimmar. Eh, jo, vi har ju vår politik att resursfördelning till skolan ska utgå från skolans ansvar och behov. Jag tror att det är formuleringen i alla fall. Och vad det egentligen syftar på är ju att du ibland får en situation där kommunala skolor och privata skolor har samma finansiering men olika uppdrag i praktiken. Så att kommunala skolor får en svårare uppgift men samma, eh, samma medel för att genomföra den. Dels på grund av varierande elevunderlag. Men också till stor del på grund av att kommunen har ju en plikt att erbjuda skolplats åt alla som bor i kommunen. Det vill säga man måste ha överkapacitet. Och överkapacitet är dyrt. Privata skolor behöver inte ha det utan kan ligga på sin maxkapacitet hela tiden. Givet att de är tillräckligt populära såklart. Det finns flera varianter av att försöka vikta skolpengen. Sådana här är det ju såklart alltid sånt som man måste utreda och titta på empiriska exempel och grejer med. En utredningstjänst på riktigt liksom och inte bara sitta och fundera lite i sin kammare, som man ju gör som ideell politiker. Men om du till exempel tar skolpengen och säger att nej, men alla elever är inte lika dyra i drift. Så om du har elever med en viss typ av problem eller med, som kommer från en viss bak typ av bakgrund, typ invandrare som har, saknar kunskaper i svenska eller har sämre svenska kunskaper, så ska du få mer pengar för att hantera dem. Det är ju en sån sak som vi har diskuterat också, att införa en typ av, ska man säga, en pre-commitment. Att om du vill driva privatskola så måste du lägga in tillräckligt mycket pengar för att driva den i x antal år framåt. Vilket innebär att eh, en kommun inte kan råka ut i situationen att man, man budgeterar med platser, och, alltså lokaler, och lärare och grejer utifrån rådande elevunderlag som är ett stabilt ett tag och sen så väljer någon privatskola plötsligt mitt under en termin och säger nej skit, vi lägger ner den här skiten. Eh, och så måste man ta in en, ett par hundra elever kanske eller så, och så, och så. Plötsligt har man inte lokaler, plötsligt har man inte lärare. Men man har en plikt så man måste lösa det. Eh, den typen av situationer så kan man vilja undvika på det sättet. Åtminstone har jag gjort när man pratar med människor som jobbar inom offentlig sektor, är ju ofta en bild av att cheferna inte har en aning om vad man sysslar med och att de kanske inte styr verksamheten utifrån vad som händer på golvet. Och vi har ju vår politik att du som ska vara chef inom en myndighet ska ha erfarenhet av det praktiska arbetet på myndigheten i åtminstone ett år. Det är liksom en låg tröskel, men det är åtminstone en liten, liten tröskel för att försöka hindra den här typen av rekrytering från sidan av människor som är professionella chefer tillsätts på politiska meriter eller liksom som någon form av karriärsteg och bara rullar in och domderar utan någon förståelse för vad man sysslar med. Om du som ägare då inte har någon förståelse för vad man sysslar med. Så om du ska tillsätta en chef och har att välja mellan en karismatisk person från verksamheten och en karismatisk person utifrån så är det kanske lätt att bli lurad. Det tror jag är en en viktig faktor bakom varför det ofta känns som offentlig sektor blir lyrad och köpa in vin, dyra tjänster eller så här konsultfirmor som säljer in den nya fortbildningen, så här geniala fortbildningen, skicka alla läkarna på den här yogavandringen så kommer de att bli 10 effektivare. Det tror jag ofta är att man bara inte har någon kunskap om området. Och där, alltså, det ultimata är ju någonstans oftast att man rekryterar underifrån, så någon av lärarna på skolan blir rektorn. Sen blir någon av rektorerna i området skolchef. Att alltså man bevarar den kopplingen nedåt. Eh, vad vi menar med basinkomst är att det finns eh, ett golv för inkomster. Vi pratar ju om existensminimum i Sverige. Och vad vi vill är att ta det på allvar och säga att okay, det finns ett existensminimum. Så vi garanterar alla medborgare minst existensminimum. Vad nu den normen råkar vara, liksom för tillfället är det väl typ så 8 500, den blir väl justerad upp med inflationen nästa år. Men eh, den exakta siffran är ju inte så intressant, men vi pratar existensminimum. Och sättet vi vill göra det på är då att du börjar med din basinkomst och sen så räknas den ner i takt med att du tjänar pengar. Så du, du har basinkomst och sen så kanske du får en, en liten deltidstjänst och då börjar tjäna lite egna pengar. Då är det inte så att basinkomsten försvinner direkt, utan den trappas av långsamt i takt med att du börjar tjäna egna pengar. Nedtrappningen är alltså inte 100%, så det är inte så att om du tjänar en krona blir du av med en krona. Utan 50% kanske. Den exakta siffran får man ju titta på. Det påverkar ju hur mycket systemet kostar rätt mycket. Om du verkligen vill i Sverige så kan du idag leva på socialbidrag på existensminimumnivå. Men om du faktiskt frågar människor så är det väldigt på som vill leva på den typen av ekonomisk nivå. Och vad vårt förslag, ett, en av målsättningarna med det, är just att öka incitamenten till att kunna gå ifrån bidrag till egna inkomster. För idag, om du skulle få en liten inkomst, så blir det av med hela ditt bidrag. Och även om du kanske skulle tjäna lite mer pengar än vad du tidigare hade bidrag, så blir det till en investering av tid som gör att det inte är värt det. Tid är också liksom en ekonomisk resurs. Det, det finns många som det brukar kallas bidragsfällan, att du kan inte ta något jobb för att då blir du av med alla pengarna. Men i vårt system så kommer du alltid att tjäna på att jobba oavsett situation. Så, och det är också en faktor i sa sa Det här är en väldigt enkel lösning. Det är också en anledning till att vi föreslår den. Eh, alla systemen runt trygghet här är otroligt komplicerade. Det krävs en himla massa byråkrati för att administrera dem. Det krävs en massa tid för de människorna som utnyttjar tjänsterna för att navigera byråkratin. Tid som de borde lägga på sina egna liv. Eh, vårt system är mycket, mycket enklare, mycket rakare. Förutsättningarna är tydligare, och enklare för alla. Jag tror att en anledning till att det pratas mycket om hur skönt det skulle vara att leva på bidrag. Det kommer ur två källor. Dels i många fall unga människor som kanske lever på bidrag, ofta typ CSN som ju är ungefär i nivå med det vi föreslår att ha som basinkomst. De säger det är ju jätteenkelt och kanske inte funderar på det här med att det är väldigt få som vill bo i korridorsrum hela sina liv. De flesta människor har någon gång någon vision om att typ skaffa barn, kanske ha en partner och bo med, få plats med en hel säng i sitt hem och så vidare. Man kanske vill kunna gå på bio mer än en gång i månaden. Man kanske inte vill leva på nudlar. De flesta människor prioriterar det så pass mycket att man inte skulle vilja sluta jobba. Om det är så att folk väljer att leva på bidrag i det läget så kanske det säger mer om det övriga samhället än om bidragssystemet. Jag är väldigt intresserad av it inom offentlig sektor och inte egentligen på detaljnivå, utan i strategin. Om arbetarna i offentlig sektor och stöter på dåligt fungerande it så är det lätt att tänka ah, varför håller vi på och digitaliserar istället för att tänka varför digitaliserar vi så korkat? Och där, där tror jag att det finns väldigt mycket som vi konkret kan göra. Det är också därför jag är väldigt intresserad av det området. För att det är ett politiskt område där problemen oftast är väldigt tydliga. Och eh, lösningarna är också tydliga. Det är inte så att vi sitter och säger, ja, det är ju ett problem att eh, vi lär oss mindre i skolan och att vi har för få lärare. Så vi behöver fler lärare. Jaha. Men när det kommer till då digitaliseringsstrategi så vet vi ett antal saker som hade haft goda effekter, typ att införa open source som krav i öppen upphandling. Det hade stoppat de inlåsningseffekter som ligger bakom att vi sitter och dras med system från evigheter sedan. Ja, om vi till exempel tar de som upphandlade skolplattformen i Stockholm så var det ju ingen av dem som var med som var fackkunnig, antingen inom utbildning eller inom utveckling av it. Och det är ju liksom värdelöst. Du sa att det beror mycket på kunskap. Jag tror att det beror väldigt mycket på kunskap också. Men det finns också någonstans en gräns där kunskapen blir korruption i meningen att det är inte ett rimligt agerande gentemot sin uppdragsgivare att vara så ignorant, medvetet ignorant, när man går in i ett så stort uppdrag. Och där tror jag att när det gäller upphandlingar av it så är det ofta så att det blir någon form av prestigeprojekt där ju dyrare det är desto bättre. För då kan man säga, oh, jag har upphandlat en jättestor grej. Skolplattformen, en miljardupphandling som om det är någonting bra. Jag tror att vi kan påverka en del genom att förändra lagen om offentlig upphandling, göra den flexiblare. Vi kan påverka en del genom att lagstifta om open source by default, men någonstans måste vi få strategin och attityden till det hela att filtrera ner i det faktiska, faktiska styret. Det märktes ju också i Stockholm när politikerna till slut blev liksom pressade att oj, shit, folk är upprörda, vi måste göra någonting och inte fortfarande inte riktigt visste. Men då satt ju ansvariga tjänstemän emot. Men om vi tar egentligen en värre upphandling som den Region Skåne och Västra Götaland har gjort av journalsystem. Den kostade mellan 3 och 4 miljarder någonting och de fick kontrakt på 5 år att leverera journalsystem. De har inte levererat något journalsystem och de kommer inte att göra det. Jag hör ofta när jag pratar med människor att ah, jag vet inte vad jag ska rösta på. Ah, det finns egentligen ingenting jag vill rösta på. Um, vad är minst dåligt, pest eller kolera, liksom tankar av det slaget. Lite så här uppgivet nästan, politiskt nihilistiskt. Um, och jag vill bara uppmana människor att om man känner så så är det bästa att själv gå in i politiken. Man behöver inte kandidera i val. Men man behöver uh, göra någonting för att förändra ur vårt land styrs. Jag har valt att försöka göra det genom att engagera mig i ett e parti utanför riksdagen. Man kan välja något som är i riksdagen eller i kommunen eller så som man känner passar den eller där man känner någon som man har lite förtroende för. Jag tycker inte om de andra partierna, men även de blir bättre om de får en större folklig förankring. Så demokratin är för viktig för att vi bara ska acceptera nihilism runt den, utan det är, eh, Om man totalt saknar förtroende för hela, liksom, hela spektrumet av alternativ, så behöver man försöka förändra alternativen. Så jag brukar mäta politiska budskap med två enkla tester, och det är inte-testet och hur testet. Så om, om du stoppar in inte i budskapet, och det är inte någon som håller med dig då, då är det inte ett politiskt budskap. Så säger... Vårdköerna ska bli kortare. Det är ingen som skulle säga att vårdköerna ska inte bli kortare. Alltså är det inte ett politiskt budskap. Om budskapet inte innehåller åtminstone en antydan om hur man ska åstadkomma någonting så är det inte heller ett budskap. Det är inte politik, det är bara det är underhållning. Oftast ganska dålig underhållning.